Ja, vi ska ta en bit till här och vad är det nu? Jo, Jeff Beck har ju tragiskt gått bort i år, den fantastiska gitarristen. Så vi ska ägna honom lite tid idag också. Och här kommer en låt, det är en Bob Dylanlåt, men som var med på en av Jeff Becks tidiga 70-talsplattor, tror jag. Det här kan ni bättre med. Tonight I stay here with you. Stay here.